we're so happy to have this concert with UNCHR and also with El Sistema. We are in this orchestra for many countries. Syria, Afghanistan, Eritrea, Sweden, Albania, Venezuela, so many countries. And the most important is that we do music as a tool for social integration, for development. And we play with love, and that's what we want to give for you. Som arbetar med barn och ungdomar i hela Sverige. Och just i Göteborg så arbetar de med flyktingbarn som nyligen har kommit till Sverige. Och UNHCR stödjer det här arbetet för UNHCR tror på musik som ett verktyg för integration. Jag spelade aldrig instrument eller musik, jag sysslade aldrig med musik. Men här när jag började att spela, alltså, jag kan säga att mitt liv ändrade sig. Alltså, jag visste aldrig att, hur mycket musik kan påverka mitt liv. Vi spelar i en grupp, vi tränar tillsammans, vi går utbildning tillsammans. Och vi är glada tillsammans, vi är ledsen tillsammans, vi känner oss som en familj.